Eftersom jag såg att Elvis var med på törnar så får väl han också halka med. Så vi inviger. Hip hip! Hurra! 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 Ja, då kanske man kan få sin matbit och ett järn. Fantastiskt, vilken respons. Det här får ju verkligen göra om. Så du, med andra ord, du kan tänka dig att komma tillbaka? Absolut, och det säger alla killarna i bandet också. Ni är välkomna. Tack så mycket. Jag tycker det är bra att det har varit nya artister som vi inte har sett förut. Det är ju många som man har sett som är superbra. Jättekul att se flera gånger, men det här var ju helt nya namn för mig i alla fall. There's a certain heart at the center of this event where you can tell everything's done with care. Everyone's heart's in the right place. Elvis was everything from the heart. He didn't try to be anybody else. He just was himself. So I think the best way to honor Elvis is to do just that. Don't pretend to be him. Don't do everything with love. Treat people with kind and careness. And I think everybody here at the festival does exactly that. They're treating everybody with kindness. Everything's super from the heart. That's exactly what he would have wanted. Härlig musik, och jag ser att det är många äldre här, så jag tycker det är skönt att vara en av de yngre och liksom har blivit influerad av Elvis, och jag tycker det har varit kreativt och mycket sånt. Får man fråga hur gammal du är? Jag är 20. Då kanske du nästan är den yngste besökaren här möjligtvis, eller har du några andra tankar själv? Jag tror jag är nog den yngsta, tror jag. Och vi tycker det är jättekul att du har kommit. Tack ska ni ha. Vad tyckte du om att ha en komiker eller imitatör som Göran Gabrielsson med då? Jag törs nästan inte svara på det, för jag visste inte vem han var. Nej. Men han var jätteduktig och han var jättekul. Om du då jämför 2022 med de du har varit på förut, vad säger du då? Såklart att det var det bästa. Såklart, det toppar ju. Och då har vi ändå inte sett den sista akten. Förvånansvärt nog så satt det mesta. Jättekonstigt. För det är ändå 6 år sedan vi gjorde det sist. Så att, det var jättekul. Hur känns det att uppträda då inför en publik där man antar i alla fall att alla är dedikerade Elvis-fans? Ja, det var nervöst, ska jag säga. Det var nervöst. Kanske inte så mycket för musikens skull, för vi gör ju inte impersonations, utan vi tolkar ju materialet på vårat sätt, även om vi är ganska trogna arrangemangen. Men med det där man säger mellan låtarna, liksom om Elvis och fakta och sådana, det var jag lite rädd för. Så jag höll mig undan för det.